Välkomna till Jims adventsfirande idag, 1 december. Vi har tagit ett litet julträd och packat in som man kan ta med sig. Ja, ett Jims julträd. Här inne sitter Anders, eller nej, han springer med förstås. Oh. Där är han. Här har vi underbara glasögon och klockor och tröjor ifrån Mod. Anders är som vanligt på plats och ser till att allting är i ordning. Vi tänder första adventsljuset såklart. Och nu ska vi baka med Gela. Ja, det är ju rörigt i hallen, men det är det alltid. Här har saffransdegen kommit fram. Och kolla. När har vi första bullarna klara? Är klara typ om 20 minuter kanske. Gud vad gott! Välkomna!